Vad gör din fond idag då? Umgås med sina föräldrar. Jaha, det var ju synd. Det var ju synd. Fick vi en healer med i alla fall. Ni fick den värdelösa healen med. Ja, jag är med. Ja, jag vill inte påstå att han är helt värdelös. Han tar ju skada. Ja, han är ju skademagnet. Ja. Så. Ja. Och än så länge är han full. Så att... Än så länge är han full, ja. Sådär. Vad gjorde ni? Vi skulle vila. Vi har vilat. Vi gick upp och sov. Ni gick upp och sov? Ja, vi gick ju tillbaka till vårt fina läger. Där vi hade vårt läger. Uppe alltså? Ja, precis. I det där rummet där man hade brasan och det. Ja, då ska vi se. Ja, just det. Just det. Då får vi göra lite så här. Så vi får göra då. Då får du nej, göra. Jag tycker inte. Jo, gör du det, bara det inte händer något. Nej, det är inget farligt. Jag ska bara ta och flytta upp era karaktärer där ifall ni skulle råka ut för något elakt. Nej. Jo. Nej. Copy på er. Vad händer nu? Ja, det blev ju i princip rätt. Ja, det blev det. Hopp! Hoppa en gång någonstans. Nu kom en sån där basse. Välkommen! Tack. Har du gått på vägen nu? Ja. Eller? Är du klar med operation Vega? Nej. Jag har en fru. Du har en fru? Mm. Mm. Du menar att hon är till nytta också? Ja, just nu. Your trophy wife. Jajamän. Ska vi se. Ni är alltså här uppe. Ja. Jag vilar genom oss hela natten. Ni vill sova hela natten, ja. Tack. Ja, kan ju försöka. Ja. Jag går på den barrikaddörren så. Ja, i för sig. Givetvis innan jag går och snusar, kontrollera den där dörren. Lyssna. Eller, nej inte alltså. Men barrikaderingen, håller den bra eller har den liksom tagit stryk? Nej, den ser hyggligt orörd ut. Okej, hur många timmar lägger ni på detta då? Sova? Ja. Tänker ni bara liksom lägga er och sova och så här, och sen hoppas på det bästa? Eller kommer ni ha någon typ av lägevakt? Eller? Vi kommer nog ha det, så att det blir spännande igen och 10 timmar på det här då. 10 timmar? Ja, jag måste ju vila 8. Ja, ja. Det behöver du göra, ja, för att få tillbaka dina... Jag måste ju få tillbaka en till i styrka, hade jag tänkt. Ja. Absolut. Just det, kom ihåg att ni är hela en hitpoint per level också varje vila.
Så inte en hitpoint. En hitpoint per level. Ah. Ett gånger level. Alltså level motsvarande. Kan man spara dem ifall de blir skadad? Nej. nej. Om inte jag hade varit med så hade ni kunnat göra det. Men nu är jag här och saboterar. Mm. Mm. Fuck things up, you know. Okej. Okay. Jag funderade på ifall jag skulle övergå från att vara en helande cleric till att vara en attackerande cleric istället. Nej. Precis, du är skadad. Kör in hela fingret. I will smite your illness with my hammer. Så gör vi med clerics som tycker att de ska göra nytta själva. Mm-hmm. Skopaka har blivit din läst, eller? Ja. Vilken typ av ordning har ni nu på vakterna så här under natten? Jag kan väl ta första vakten eftersom jag fortfarande har min major armor aktiv. Så. Jag kan ha sista då, eller något. Jag har pingnat till. Japp. Yep. Ja, jag tar någonstans mitt på. Jag tar nummer två då. Ska vi vakta alla fem? Jag vill också mitten någonstans. Annars sover han väl. Ja, Alf får ta grispasset mitt på tre. Ja. Mm. Absolut. Åh oh, nej, nu exploderade han igen. Ja. Då sitter ni i 2 timmars pass eller någonting i den stilen, va? Blir det? Ja, det blir det, va? Ja. Gorm, spelar visst in någonting nu? Ja. Okej. Ja. Ni sover. Har det myspysigt. Vem sitter det tredje passet? Harald. Mm. Harald. Trevligt. Ja, precis. Jag ligger vid brasan. Du ligger vid brasan. Jag vill ha en subterfuge plus mind bonus från Harald. Okej. Du sitter där och stirrar in i brasan och har det allmänt trevligt. Och efter en hör du något som skrapar och brakar borta vid dörren. Varför gör du som en mamma då? Och ikväll så presenterar jag petusgruppen Social Realism från det halländska hemmet. Ja. Vänta lite. Varför ikonerna i det här? Är det här från 20s obskyra? Vad är obskyra? Det finns liksom ingen ikon som är vettig för att visa att man sover eller något. Nej, men det är sant. Vi får lägga in ett klagomål helt enkelt. Harald känner att han har ont i ryggen. Okej. Okay. Väcker sina inkompetenta kompanjoner och säger att det är någon vid dörren, tror jag. Jag ber dem komma tillbaka på morgonen. Okay. Kom tillbaka när vi har manat. Jag smyger väl fram dit, ställer mig och lyssnar då. Ja. Teknisk fråga, Polon. Mm.
8 timmar och sen puff så får man tillbaka all mana, eller är det under tiden man får liksom pö om pö? Tja, alltså egentligen är det du får det väl pö om pö på 8 timmar egentligen. Så du får en åttondel varje timme. Det borde ju vara rimligt, ja. Men för att man ska bli full måste du ha 8 timmar. Ja. Jävla supermän. Då är jag med. Ja, precis. Då är jag ju inte helt useless just nu i alla fall. Nej, för det här är timme nummer 5. Ja, jag smyger fram. I alla fall till dörren. Och ja. Ställer mig och lyssnar. Ja. Ja, du hör någonting som rör sig utanför. Det behöver du inte direkt anstränga dig. Nej. Jag står bara kvar fortfarande och lyssnar och tänker liksom, låter det som form av tvåbent varelse som är där ute, eller är det några utav de här, kan man kanske lyssna sig till att det är någon ydla eller någonting? Slå en subterfuge plus mind bonus så får vi se. Ja, du tror att det är någon form av tvåbent varelse i så fall. Det låter som kanske en människa som rör sig ute, men väldigt tysta. Du har lite skrammel av rustning, tror du. Ja, jag vad heter det nu? Viskar till Jonas och jag har lite försiktigt att det är tvåbenta varelse. Så det kan vara en människa eller någonting där utanför som klampar runt i rustning. Fan. Skulle ha gjort en liten lucka. Man kunde titta ut igenom. Hallå. Det är ju mörkt så jag ser inte så mycket just nu. Hur lätt är det att flytta på det här brötet? Ja, alltså ni har ju gjort ett rätt ganska bra jobb. Så att det tar ju en liten stund att göra det. Och det kommer definitivt höras ganska så väl. Om ni däremot lägger kanske en längre stund på det, väldigt försiktiga, så kan du nog flytta det mesta av det utan att det väsnas för mycket. Men då kommer du å andra sidan ta en bra stund innan ni har fått bort allting. Eller, bara en annan idé Harald, så skiter vi och flytta sakerna och kolla efter imorgon istället. Avvakta nu. När alla vampyrerna har gått hem och lagt sig. Harald har en annan idé. Oh nej. Harald has an idea. Vi kan få dem att komma till oss om vi låtsas så, att vi är försvarslösa och har en massa guld. Ja. Bästa egentligen Harald hade varit ifall du hade gått runt vägen runt om istället, ut genom den hemliga passagen och runt och streakat. Man kommer ju ut här faktiskt. Om ni kryper uppåt. Och säga hjälp, hjälp, jag är en försvarslös liten människa. Bra idé, säger Harald och klättrar upp lite här. Harald försvinner ut i natten. Bye Harald. Ja, jag får väl ta ansvaret för detta. Ja. Jag står där just nu med en väldigt, väldigt konstig min i ansiktet och slår ut hjälplöst med armarna. Och ha en sån här pratbubbla med tankebubbla i huvudet som det står WTF. Jag tror att jag hade en flaska sprit kvar förresten. Ja. Bara på få. Okej. Harald Ghost Ninja. Jag vill att Harald slå en subterfuge plus mind bonus till, tack. Känner du att jag fick pila i ryggen? Okej. Okay. Jonas, du kan göra detsamma. Ah, okej. Okay. Du ser någonting
röra sig. När du kom upp här för krönet så tittar du ner i vattnet och du ser någonting röra sig där nere. Plumsa runt lite i vattnet. Okej. Okay. Jag tar upp en sten, för det borde jag hitta här, va? Ja. I stora stenhöger du står på, menar du? Ja, precis. Ja, precis. Kasta light på den stenen och hiva ut den. Mm. Ja. Någonstans här. Eller vad det var liksom jag såg det här. Ja. Ser en stor groda plaska ner i vattnet. Jaha, så då. Ser du den, Harald? Jag ser den. Men den har ju inte två fötter och rustning. Sjunger den Rainbow Connection? Nej. Oh. Nu säger Harald, det är dags att, nu är det dags att ta tag i fas 2 av planen som Gorm kläckte. Gorm? Vad? Eller var det, eller var det Jonas kanske? Nej, det var Gorm. Innan Harald liksom kastar sig ut där så slänger sig Jonas fram och kastar en Shield of Faith på honom. Okej. Okay. Harald ska inte kasta sig ut. Han ska bara skrika: hjälp oss! Vi är så ofantligt rika och försvarslösa. Grodan fuktar ögonen och tittar på dig precis som att du vore en fruktskål. Mm. Jag riktar inte mig mot grodan utan mot världen i allmänhet. Ja, jag vet, men det är grodans reaktion på din reaktion mot världen i allmänhet. Ska vi se vad han är i sling. Smida borta i mörkret, kom fram era jävlar. Har vi någon skillnad härifrån då? Plums är det, så kommer det fram en groda till. Hör vi någon skillnad från dörren efter Harald till utrop? Ja, om möjligt så har det blivit lite... lite mer intensivare i rörelse där ute. Men frågan är dock vad som... lite svårt att bestämma om den är på väg mot dörren eller om det är bort ifrån dörren. Jag lyssnar intensivt. Jag lyssnar också. Ja. Det verkar som att det rör sig, det rör sig en hel del någonting här ute. Frågan är bara, ni kan nog bedöma att de rör sig därifrån nu. I riktning häråt. Okej, okay. Mot utgången då, så att ja. Säga. Mm. Ja. Kunna ta sig runt. Jag upplyser de andra om att det verkar som att de har gett upp dörren åtminstone. Jag står kvar och lyssnar i alla fall. Ja. Pass slut, så nu går Harald längs. Ja. Hallå, det blev bara börjat. Det var bara timme 5 än. Det var timme 5 och 6. Ja. Ja, jag går tillbaka. Vad gör ni andra? Ja, jag står ju kvar här spana så länge de här 10 minuterna. I alla fall som det lyser där nere. Ja. Grodorna plaskar runt där. Det är någon som liksom gör en liten ansats och kanske tittar lite närmare stenhögen här, men de verkar inte sådär fasligt intresserade. Jag har ju skölden och yxan upp naturligtvis. Mm. Ja, nej, de gör ingenting annat. Nej, är det ingenting mer så? Jag står och lyssnar tills jag inte hör något mer på lång stund.
Ja. Jag går och lägger mig. Nej, du hör inte någonting på väldigt lång stund. Då smyger jag tillbaks och lägger mig jämt i elden igen. Ja. Och bara se till så att den inte brinner för mycket, om man säger. Peta undan lite så att det är mer glödeld, så att den inte lyser upp så jävla mycket här inne. Mm, yes. Ja. Ja, det... Natten fortlöper. Ganska så lugnt faktiskt. Vem har nästa pass? Topsy då. Ja. Mm. Okej. Sover ni så här i rummet förresten? Alla längs med väggen här eller? Ja, jag sover där i hörnet. Ja, du och... Jag ligger vid basen. Andros, du sover precis framför... Sover vid hemliga dörren där. Okej, okay, ja, men det är bra. Pong, pong, sluta slå mig i huvudet. Pong, pong. Yes, jag vill ha en subterfuge plus mind bonus från Topsy i så fall. Ja. Det har vi ingen aning om. Inte lite. Vi kan ta reda på. Jag ska byta Skype till dator. Okej. Okay. Då ska vi se. 4 borde det vara. Plus 4. Ska jag slå? Ja, det kan jag. Kolla så bra du slår. Ja, jag förslösar aldrig mer bra slag nu. Ja. Jag har inte börjat slå än. Jag vill säga, du brukar vara bra för jävla som i mina slag. Okej. Mm. Topsy hör något rassla ibland stenarna här uppe. Här borta. Jag tror hon påkallar vår uppmärksamhet. Närmsta är antagligen dem. Det är jag. Jag helt enkelt, för det är ju en glödbädd där så att det lyser upp lite där, men jag helt enkelt bara sätter mig på knä, vad heter det nu, med arbalestet, och sen så sparkar jag lite på Andros som är bakom mig med foten. Och förhoppningsvis så ser han ju att jag sitter och siktar där. Mm. Sen så kommer det ner en stor jävla orm där! Oh, you bastard! Får man skjuta innan den kommer ner, eller? Nej, den jag vill ha ett initiativ på nu. Oh, för. Vad var det nu? Det var... Oh, good. Fan. Here we go! Jag sover Topsy också. Jag tror att hon är samma som jag. Hon har en D20 rakt av. Ska vi se. Initiativ, oj, oj, oj. 3. Men Gorm var med på noterna där i alla fall. Mm. Vad gör ni? 7. Och... Ormet! Skriker jag. Ormet! Ja, plötsligt bara dykt upp en giant snake på min skärm utan att jag hörde något. Dex får du slå. Eller Dex. Vad heter det? Ja. Varför se... Initiativ! Just det. Ja. Anders, du slår för Topsy, eller? Ja, ja, hon fick 8. Ja. Ett bättre än jag. Ja. Det är mina nya headphones, hoppas jag hörs. Ja, du hörs jättebra. Okej.
Basse först, Harald. Ylfe. Stor tekom. Har man healat något under natten kanske? Ja, det är ju samma sak där i så fall. Det är ju din level delat på 8 då. Så du möjligtvis har fått några poäng. 3 genom 8. Jag har nog hela 1 poäng då. Något sånt kanske. Ja, jag ska bara korrigera. Hur har det gått sen vi började vila alltså? Det här är timme nummer 7. Det är nästan 2 då. Harald tycker att den där ser jätteful ut så han ska slå den med sin klubba. Mm. Ja, den vill uppenbarligen äta upp, ja. Så att... ja. Oj, det är ganska så mycket träff, ja. Och max skada på det. Ser den och blir inte alls glad. Du gör ett stort hack i halsen på den. Ser ganska silla medtagen ut och börjar slingra sig vilt. Gorm, jag satt ju redo med mitt arbalest. Mm. Har jag minus där attack of opportunity om jag skjuter på den när han kom fram där? Ja, det har du. Du kan inte göra en ranged attack i närheten på det sättet. Precis, och då får jag göra en... jag får backa helt enkelt. Ja, det... Och skjuta därifrån. Och då får jag, måste jag rulla en... En tumble. En tumble, substitute plus... Dex, physical plus dex är det. Physical, physical plus dex. Ja. Då är det plus 6 i alla fall. Det gick ju bra. Det gick bra. Och när jag är där så skjuter jag. Ja, skjut! I'm firing. Jösses. 21 igen. Ja, det var inte dåligt. Det är ganska mycket träff, jag vill ha en skada. Ja, jag ska se vad jag har. En T8 har jag. T4 minus 8. Ja, precis. T4 minus 8. Vad gör jag? Ja, utmärkt. När den vrider sig och väser och gapar så skickar den skäkta rakt in i gommen på den, upp igenom huvudet, genom hjärnan, så säger det, och sen så dör den. Ja. Oh, säger jag då. Haha! Die, you fucker. Ja, precis. Så. Så jag går fram och undersöker liket lite. Ja, det är en stor orm är det helt enkelt. Det hade nog kunnat checka upp dig. Ja, jag misstänkte det för jag tittade på den och så, den var jobbig. Mm, inte alls trevlig. Jobbig. Sen studerade den en stund tills Anders precis har somnat till. Ja. Och när han har gjort det så började jag peta på honom. Anders! Men vad fan? Ja, gå och du Anders. Phoenix, vad vill du? Du Anders, du. Är de här, du som är intresserad av massa konstiga saker, är det inte gift och sånt där såna här? Jag tittar på ormen, är det en giftorm? Har den stora huggtänder? Den har stora huggtänder, men det har ju för sig de flesta ormar. Ja, den här... Du brukar ju vilja ta tillbaka på något sådant här. Du kan misstänka att den här är nog gift. En giftorm, ja. Nej, giftfri. Skulle du kunna harvesta lite gift från den?
Ja, det skulle du kunna göra. Se vad du skulle behöva lyckas med. Knowledge mind kanske? Ja, det låter bra. Hahaha, you fool. Vi ska se, det här går till helvete bara för det. Inte slå. Ja. Nej, inte 20, 10 skulle det vara. Nej, jag behöver slå 5 däremot. Ja, nej, men det är inga problem. 5 var det så. Ja. Du får ut 4 doser gift i en flaska. Det här giftet kan jag berätta direkt. Det gör så mycket som... Det hade varit trevligt för Gorm här. Det ger en D6 styrka skada. DC 10. Och den är dubbel, så att den är en D6 första rundan och en D6 andra rundan. Utreda efter fler. Kom, jag berättar inte det här för någon annan. Jag säger, så, nu har jag en mjölkat ormjävel. Nu går jag och lägger mig. Ja. Godnatt. Nej, nu droppar lite i halsen. Det går förbi. Ja, men det var ju bra. Man kunde få lite såna grejer. Ja. Det är trevligt. Mm. Du hittar det i ditt te imorgon, Bitti. Ja, precis. Jag lägger mig en stund till då. Ja. Topsy får vara uppe. Ja, hon har den sista stunden här. Sen så lämnar hon över till nästa. Tack. Jag sätter mig där. Då är du uppe, då är du uppe sista sen, va? Eller hur är det? Ja. Mm. Ja, bara ljus nu ute. Ja. Du hör konstiga ljud framåt morgonkvisten. Så här. Ja. Men jag lyssnar intensivt. Ja, men det är ingenting mer. Det verkar inte komma närmare eller någonting. Det bara pågår en liten stund och sen så. Är det borta en stund och sen så kommer det tillbaka. Men snart så är det... Det sipprar in ljus där genom det där lilla hålet i väggen där. Och det börjar ljusna ute. Och, ja, det är morgon. Ja. Just det. Bzzzt! I väggen så på min telefon. Ja. Jag går borta och värmer till mig lite käk på det. Du tittar på ett ormlik som ligger där. Ja, jag petar undan det lite så jag kan elda. Ja. Sen värmer jag till mig lite mat och när jag har gjort det så sätter jag mig och... Först så går jag och väcker de andra, sen sätter jag mig på min pall där som jag hade där och äter. Mm. Fick de varm mat, de fulingarna? Äta orm? Jag karrar upp lite ormkött. Ja, okej. Okay. Ett gurin. Och då får jag tillbaka 2 HP till. Lalalala. Och bort med ninjan. Äta orm. Och jag fick orm. En styrka till! Ja! Ja! Äta gorm. Roligt! Nu har jag 5 i styrka. Äta gorm. Ska höra eller jag. Ja! Jag kan koppla i det nu för sig, för jag har laddat lite. Under momento. Så säger jag det till grabbarna grus att jag hörde lite rörelse och lite grejer här nu på morgonkvisten. Men det var ingenting som var i närheten utan det var utanför. Den bit bort. Och sen försvann det. Säger jag till dem. Mm. Oh, så spännande. Ja, ett tag var det när jag lyssnade. Yes. Och dagens eskapismer kommer att innefattas av... Ja, vi... Hade vi inte mer undersökare nere? Jo. Jo. Okej. Jag snabbtransporterar er helt enkelt. Ja.
från Star Wars Wipe Transition 98. Ja. Yeah. Onward. Woohoo. Okej. Vajte, vajte. Ja. Vad fan håller ni på med nu? Vi ska fortsätta där vi var. Ja. Mm. Det är den dör där. Ja. Står vi. Jag lyssnar ju då naturligtvis. Ja. Oh, vad gör ni? Då du menar Roof. Du låter inte som dig själv har riktigt. Nej, nej, du hör ingenting på andra sidan dörren här. Du stilla. Ja. Och går och tittar och undersöker överallt när jag tar mig framåt. Ja, vänta lite, ska jag reveala lite grejer här, ser du. Jag sitter till av kartan. Ja. Ah! End of map, you're dead. Vägkostning här. Den går neråt lite. Mm. Ja. Gång, och sen går den även rakt framåt här. Vad var det vi sa? Jonas alltid vänster, eller? Absolut. Ja. Rule of left. Mm. Okej. Ni får se till om stor och starke. Jag ska gå först. Jag går just nu så mest smyger fram och undersöker och kollar liksom golvet jag går på och väggar och tak och försiktigt framåt. Harald, här får du förresten, säger jag. Oh. Harald äter lite benrester han hittade. Väst vad det knastrade om honom. Han äter Pure Light Wound Chips. Ah. Ja. Vad är det för smak på dem? Goblin Tears. Ja. Sour Cream Goblin Tears. Ja. Ja. Vägen leder på. Ända ner hit. Till en dörr i slutet på då. Ja, jag ställer mig där och lyssnar igen då. Ja, varsågod. Ja. Ja, du hör inte så värst mycket. Min här på den andra sidan. Rådaim. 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 Ja, jag säga det. Rendaim. Rendaim? Vad är orendaim då? Vi ska ha daim panna cotta sen och så sitter hon och äter rendaim då. Så här sitter du och äter rådaim. I sin ädlaste form. Mm. Ja, en dörr som sagt. Ja, jag lyssnar. Mm. Du lyssnade. Jag går om och sparkar upp dörren. Okej. Okay. Du sparkar över huvudet på gården. Bang! Säger det. Och inser att dörren öppnades åt andra hållet. Så att du får ont i foten. Ah. Jag duckar instinktivt. Och sen vänder jag om och blänger argt på gården. Harald ser lite förlägen ut. Ja. En ljudlig smäll. Då. Brrr, säger det dörren. Ja, då känner jag på dörren om det går att öppna den åt andra hållet. Ja, det gör det. Då bör det vara jag. Ja. En korridor på andra sidan. Och en dörr till som går uppåt. Ja, då ställer mig och lyssnar där med då. Ja. Europa, finns det några monster där inne? Okej. Nej, jag vet inte. Du har rätt som säger, nej, det gör det inte. Var lille jag. Harald känner på dörren. Ja. Mm. Ja, den... du känner, det verkar nog kunna vara olåst faktiskt. Ja, då öppnar vi, om jag inte har hört något. Ja, nej, ni har inte öppna något. Vi. Ja, ni öppnar. Ja. Una momento.
Yes. Det är en upplyst korridor. Jaha. Så det. Och så hör ni twang, twang. Och sen så flyger två stycken skäktor rakt emot dig. Jag kryper upp i en liten hög på golvet. Ja, men jag slår träffslag. Ska vi se hur det går. Nej, du står kvar. Vi ska alltså försöka undvika dem då. Nej. Nej. Det ska ni inte. Ska försöka träffa er. Ja. Vad fan har de för någonting? Ja, ah, okej. Okay. Första. Träffa AC 14, vilket är en miss antar jag på bägge två utav er. Ja. Och den andra som är Harald på höger sidan försöker vi... Ja, ah, nej. Äntligen slår jag lite dåligt. Det kan ju vara tur att inte jag står där då. Ja. Slipper du slå 20. 2, 20. Yes. De här gamla fällorna funkar väl inte riktigt som de ska. Säger jag och tiska lite. Mm. Men jag vill ta en initiativ från allihopa utav er. Men vad fan? Jonas 16. Andros 9. Gorm 7. Vi är alltid jättebra på initiativen. Jag ska slå för de här knickedickorna. Ska vi se vad har de? De har så mycket som plus en sån. Elva. Topsy har vi inte med här eller? Nej, hon sitter i köket. Okej. Fick någon inspiration att göra någonting så jag vet inte. Ja, precis. Så. Då ska vi se. Först är alltså Mattias. Jonas. Jag funderar på vad jag ska göra med mitt liv. Gå hem. Och ja. Jag tar helt enkelt och kastar en bless. Mm. Det är alldeles utmärkt. Sen har vi oss. Det betyder att alla har plus ett på attack rolls och mind checks mot fear. Perfekt. Och det här är räckvidden på den, så har ni sett den. Mm. Mycket bra. Nu tar jag bort den. Ja. Var det Asen eller? Nej. Nej. Du hade nio va? Ja. Ja. Är du hade 11. Vad sa du? Nej, det var inget. Ja, ja. Jag hade 11, ja. Okej. Okay. Där står det två stycken typer. Och först så skjuter de på Gorm. Det är väldigt dåligt. Och sen så skjuter de på Harald. Wow. Okej. Okay. Det är någon som har hackat min mina dice rolls idag. Vad har gjort för det? För att jag gömmer mig runt hörnet. Ja, precis. Du är inte där. Liksom inte magneten. Fredde, nu är det din tur. Okej. Fireball. Fireball. Jag har fortfarande ingen fireball. Nej, jag har inte det. Men han har sleep. Han har sleep. Jag har sleep, ja. Det kan jag alltid prova med. Nu ska vi se. Det borde vara inom min räckvidd, tror jag. Ja, jag tror att det var så långt medium räckvidd på den. Så. Jo, men faktiskt inte. Men det är det säkert. Så jag ställer mig där, antar jag. Eller, där. Bakom Harald.
Kasta en sleep typ. Centrera på, jag vet inte, på den. Ja. Och det är väl DC-15. Will save. Mm. Jag ska se vad will save 11 plus mind bonus. Du. De är väl inte sådär brilliant de här? Nej, tror jag inte heller. Okej. Okay. Första. Fan. Woho! Aha. Ja. En lyckades. Ja. Mycket bra. Den sover, men inte den. Okej. Okay. Så när jag ser plötsligt typ en randbar sinker ihop i plötsligt bara... Bara liksom ramlar ihop mot väggen och så... glider ner. Henrik. Annan för. Ja. Men då skjuter jag på den som fortfarande står upp, alltså guard 2. Absolut. Vad var det för jubelrop i bakgrunden på den till slut? Som, träffa AC asmycket. Ja, 20. Ja, det är träff. Vad ska jag skada? Okay. Då skjuter jag och gör 6 poäng. Fantastiskt. Hon grinar illa när hon får en pil i sig. Ja, så här känns det. Precis. Folk. Ja. Basse. Harald. Charge. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Jag ska bara revila lite mer här uppe. Visst radioaktiv också. Jep. Bläst. Ja, just det. Nej, jag fick ett hjärta ändå när jag var bläst. Ja. Det är vad du gör. Order. Ja. Ja. Det är så långt jag kommer, tror jag. Ja. Jag gör full move, men det kanske du kan du göra om du vill. Nu står du där sen. Nej. Det är nog rätt bra det. Ja, Jonas. Full move. För bövelen Harald. Och ta sån fart så att det bara fortsätter av farten. Och sen inser att han står där framme. Fast han ligger nu. Du snubblar över honom i så fall. Ja, jag stannar där helt enkelt. Ma, du kan... Ja, precis. Du bör inte flytta närmare, för då går du in i threatened area, så att... Ja, det är... Jag kommer inte längre. Så nej, då, nej, då så... Då behöver du inte bekymra dig över det. då är det vi. Jädrar, säger hon. Och sen droppar hon det hon har. Och sliter fram ett långsord istället. Bastard, bastard, sådär. Ja, ska se. Nej. Okej. De har minus 4 på sitt slag, så de har bara... Just det, jag hittade något svärd förra gången. Får du se vad fan han... Det var någon som skrev upp det, tror jag. Ja, det var det nog kanske. Två. Det var en battle axe kanske. Det var en battle axe, vad var det då? Nu försöker de träffa Jonas här. AC-13. Det är väl missa, antar jag. Ja, 16. Ja, men däremot är det träff. Skadan är under jorden. Det är ett fel. Har hon många attacker? Nej, men det står två stycken till bakom det. Oho. En poäng i skada! En D8 i skada, Harald. Battleaxe. Ja, jag får equippa den sen, för jag har inte tänkt på det för nu. Då ska vi se. Det var det.
jag är färdig där, då är det färdigt. Är det jag igen? Jag ska hitta åt detta. Jag ser nog inte dem där bakom, så... De kommer igen där bakom Harald, så kanske du ser dem. Det är ju upplyst korridor. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ser de andra bakom där då? Ja, det gör du. Det är väl upplyst här så att du kan se dem där. Kör vi en till släp på dem där då? Japp. Slippy, slippy. Slippy time. Missa första. Klara andra. De kvinnliga vakterna. Ja, kvinnliga. Ja, de är mer motståndskraftiga. Ja, så är det alltid. Ja, lite som gatloppet på gladiatorerna. Ja, lite så. Vi män blir ju alltid sjukast. Så är det ju bara. Like bullet och arrow, de här två stycken. Ja. Jag har ju tittat på gladiatorerna. Det gör jag också, med Tora. Våra barn har inte riktigt upptäckt den, men de tyckte att det var coolt senast de såg på det i alla fall. Ja. Mina barn har upptäckt att Hero har ju faktiskt större bröst än vissa av de andra gladiatorerna. Okej. Okay. Du Fred, är det nu? Är du igång? Jag går fram där och så skjuter jag igen. Ja. På guard 2. Mm, då har du minus 4. Ja, 21. Det spelar ingen roll. Varsågod och slå skada. I believe I hit him. I believe I can fly. I believe I can shoot. Hold the sky. Shoot the kill, shoot the kill. Sorry. Men bort, jag vill inte se dig där. Och jag vill inte se dig där. Men ligg inte ut så. Så, och så dör. Fantastiskt bra här. Det funkar med att skjuta på allt möjligt. Fast på den här blässen. Så måste du. Det är bra grejer det. Ja. Jag måste med vakterna verkligen förtjäna att vi står med det här stället och dör det gäller. Harald. Är du säkert? Oh, jag vet inte var de vakter eller varför, men... Kan upplysa om att de har på sig helsvarta rustningar. Med de självklart onda. Ja, precis. With gold eyes of fire embroidered upon tunic and cloak. Och medan de anfaller så hojtar de så här, hot, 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 eller någonting i den stilen. Plunk, vem var det som försvann? Ah. Ja, hallå. Hallå? Ja, ja. Det var ondigt. Skykicka. Hör ni mig? Ja. Ja. Okej, okay. Nu är det bara Hallén där som ska kopplas på igen. Jag kan inte få den igen. Väldigt dåligt fick den i... Så. Hallå! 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 Nu! Då provar vi! Provar vi igen här. Skype group first. Hos er du dök? Jag trodde det var hos mig. Men nog Skype. Nej, det var bara hos dig. Nej, det dök alltihopa. Så roligt. Okej. Ja.
De hojtar lite när de anfaller och så här, och jag misstänker att det är för att jag är uppmärksamma på att de är i strid så att andra kan höra det. Det är bra. Ja. Ska vi se, Harald, hade du hunnit göra någonting? Nej. Nej. 1, 2, 3, 4, 5. Stamp. Kommer. Jag har charge attack eller så. Nej, jag har ingen sån. Det finns inga feats. Så. Mm. Kommer ändå en 205-130 halvår ångande mot dem. Eller henne. Ja. Det kommer frustrande och frustrande. Det är mitt irriterad ut. Vänta lite bara. Jag ska bara kolla en grej. Blädde. Aha, 1 minute per level. Det är ganska omfattande typ hela striden. Ja, då så. Det var det. Då är vi tillbaka till herr Jonas. Övelen Harald. Oj, hamnade jag här framme. Lagom får slå på vakt nummer 3 där. Ja. Huggslag. Plus 1 på det också, så 17. Det är en träff. Justus. Är det väl träff alltså? Ja. Det är bra. En rejäl träff får du in där. Haha. Du kommer med fart så du... Hon är inte... Hon försöker parera, men det går igenom ändå. Okej. Då var du vi. Skriker högt när hon blir träffad. Jag skulle vilja revila lite areas här, ska vi se. Och ska vi se. Här stod det lite folk. Så det gör. Men de gör ingenting just nu. Däremot vår kära stackars överlevande vakt här, hon försöker att klippa till dig. Det är vilket hon gör också. Ja, det... Nu börjar det kännas igen här. Ah, ja. Nu hittar tillbaka. Nu ska jag hålla mig tillbaka igen. Det... Överleva detta. Du. Sån. 5 poäng. Ja, det var det. Då har vi Fredde. Då går jag fram hit och känker ihjäl den här som sover. Det går bra. Lite grann. Stab. Mr. Stabby. Du. Men, oh nej, du misstog honom för Harald. No! Och säg mig att det skulle vara svårt att bara hugga ihjäl Harald med en dolk. Ja.
Ja, men han sover. Cool. Skulle också stå där och peta på honom och så kommer han såhär, tink, tink, tink. Det låter mer squish, squish, squish. Dolken smälter. Ja. Gorm! Ja. Ja, jag smyger väl fram här då. Och försöker väl skjuta på gard nummer 3. Med minus 4 då. Ja, absolut. Mm. Det är en miss. 11 då bara. Ja, det är en miss. Shite! Shite! Plus 1 från Blessen då också. Spelar ingen roll. Ja. Eftersom då minus 4 han då. Så okay. Minus 3. Då har vi Harald. Jaha. Goddag. Goddag. Hoppla. Ja. Det var vi i branschen kallar en overkill. I can get to sleep. Krossa hennes huvud fullständigt. Ja, du gör ju också egentligen en kliv där så att du per automatik hugger ihjäl den här stackaren också. Det gör det, men då är här. Ja. Effektivt så. Klubban liksom bara glider över sådär. Ja. Liksom. Boom! Oj då! Låg du där? Ja. Då så. Ny runda. Jonas. Funderar och sträcker ut handen och rör vid Harald på ett icke-sexuellt sätt. Åh, musiken. Skyddar honom med en sköld av ingenting. Sköld av ingenting. Det som sker kommer att ske. Här har du en sköld för dina nedre regioner. Plus 2 AC. Ja. Och sen gömmer han sig liksom bakom hörnet. Han har sett de här där framme. Ja. Yes. It's a kind of magic. Och sen så har vi då våra vakter här. That's a line of sight. Absolut. mycket bättre. Ja, jag gömde mig ju. Du gömde dig från en vakt. Ja. Jag ligger under den här. Jag håller honom framför mig. Som en bit. No you don't! No you don't! Skjut inte så viftade man så här. Ja, precis. Jag är på er sida. Hallå! Skjut inte! Jag har 2 sköldar nu. En Tower Shield och en Jonas. Fire in a hole, 2 på Jonas. Första är en träff. Ja, det är så då. Ja. Vad är det? Det är bara en. En träff som gör 1 poäng i skada. Sen kommer det 2 på Harald. Första en miss, andra en träff. Nej! Ja. Och den gör 8 poäng i skada. We're back in business! Jag tror att du skyddade den delen. Men den är så stor, den är så svår att missa. Och slank emellan 2. Teobald 2. Gliper. Teobald 2, ja. Perfekt. Jag är nöjd, är ni nöjda? Fredde. Ja. Come here with you. Vad pågår här framme då? Bastard sleep spell and ruin my fun. Okej. Okay. Jag tror att... Om 2 hittar i sån här så kommer man nog bara träffa 2 av dem, men... Är du upp till 4 hittar i sån här fasen, eller? Det är 4 hittar i sammanlagt, ja. Men jag lägger väl den där då. Ja, visst, absolut. Men då har du allihop i samma... Ja. Ja. Fast jag kan bara
Så det var upp till 4 hittar i sammanlagt. Ja, ja, sammanlagt, ja. Men det, du gör det. Det är det så här faktiskt att jag kommer att slå 4 slag. Ja, ja. Is. Is. Men... Den där natural 20 nu. Ja, ja. Det är bara att spendera natural 20 där, minst nu. Tydligen så har vi riktiga episka fiender mot oss. Det är en av dem. Blööööö! Så slocknar de. 15 så kan man ju tänka sig ändå att en fjärdedel skulle klara det. Nej, han är episk. Garden med 7. Ja. Då har vi Gorm. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där. 5. Ja. Ja, men jag får väl helt enkelt... Jag pangar väl på den som står upp. Ja, det går bra. Ser väldigt, förvirrad ut just nu. 21, ja. Ja, absolut. 5 i skala. 5 i skala. Ja. Harald. Fan, mycket likdelar här. 1. 3. Antar jag. Nej, du får räkna dem som en. Åh, 3, 4. Få gå igenom de som ligger ner. Ja, fast då kan jag inte slå. Jag har gått 4 steg. Kan du inte slå? Är det 6 typ? Han är stor och klumpig. Mm. Han har stor rustning, kanske. Ja. Mm. Jag har en movement på, jag vet inte vad, men det är 4 steg i alla fall, tror jag. Ja. Men jag kan slå dem som står och sover, eller sitter ja, och ligger och sover. Så kan du klippa till en lite gratis. Bara välj vilken du vill ha. Ja, 5. Ja, nej, men det är kuppskrav, så att... they are quite deadish. Ligg still! Ja, oh, jag tar den där. Flonk! Yes, ny runda! Oral känner jag en kliv i någonting kladdigt. Jonas! Kliver med en klubba, då är det illa. Han är väl någon som gångkämp. Som en fem jätteman. Oj! Confirm. Ja. Ja. Natural 20 så var med. Jag tror att den är ett roset. Finna då. Vänta lite. Fairly dead. Vad sa du? På vilken? Stackare. Den episke nummer 7. Episke nummer 7, 11 pinnar. Ja. Han är, känner sig inte så vidare episk när han döden dör. Och ska du inte slå ifall det var en supercrit där? Gjorde han. Ja, det gjorde jag. Jaha. Det får spela roll. Nej. Sen blir du en kodograf på nästa då. Med kliven, eller? Ja, absolut. Kör en sned nedåt vinkel på yxhugget och gå igenom 2 stycken. Ja. Chopp, chopp! Yes! Jag snyter igen mig på den sista där. Medic! Okej. Okay. Vi har en liten konstpaus här bara. Fixa en grej.
Mm. Ska vi se vad fan jag skrev på den då. Så var det ju. Ja, okej. Okay. I'm ready steady. Ja. Det var Mattias det. Om inte minns mig helt fel. Då är du ni andra. Eller rättare sagt, nu är striden slut. Så att, varsågod. Jaha, ni kan coup de grâce den där. Jag räknar med att ni gör det. Det var det ni gjort så. Så. Tänker jag. Jag går igenom fickorna. Det är lite smått för de här. Är det här rummet det sista rummet? Eller fortsätter en kvar då här? Det fortsätter. Så det är. Ja, vi söker väl igenom alla då till att börja med. Det kan vi göra när vi går tillbaka sen. Om inte annat. Egentligen. Vi kan säkra rummet först då. Mm. Ja, säkra det här först. Det är ju en bra idé kanske. Ja. Vart tar ni vägen? Det är alltså, det går ju vidare här uppe. Ja. Så det gör. Ja, precis. Konsthaus. Mm. Här kommer en Cure Light Wound. På den lille fege Harald. Det var jättebra. Oj. Här kommer en på mig. Ja, men. Återkommer strax. Ja. Är vi fortfarande, hur länge varar Magic Armor? Den var en minut. Ja, den är borta nu då. Det kan så blessingen är borta nu, kan ni? Ja. Gasen är lite 18 igen. Frågan, ska vi göra en paus här och fortsätta nästa gång, eller vill ni press on? Jag har en halvtimme till ungefär. Okej. Okay. Vi kan pressa en stund. Ja. För mig är det inga problem. Nej. Jag jobbar kväll imorgon. Ja. Ja, men vi kör en halvtimme till och sen så vi bryter sig var vi är sen, helt enkelt. Ja, precis. Ja. Är alla tillbaka och så? Utmärkt. Fredrik tillbaka? Ja. Ja, bra. Då kommer ni in i ett rum. Ett rum. Ett rum. Och jag har ett information också. Oj, vilka två väldigt lyckade Cruella Wounds det där var. Ja. Helt suveränt bra. Väl spenderade två månader på en styck. Rummet här uppe verkar det finnas en hel del olika förnödenheter. Tunnor med vad ni tror är mat och en del vattentunna. Ni ser liksom olika lådor, en del öppnade. Ni misstänker att det ligger vad heter det? Ja, det ser bröd och torkad frukt och så vidare. Så gott. Det står också faktiskt två stycken hästar här. Okej. Räcka djur. Står här borta. Hästar här nere. Ja. Jag går fram och lyssnar på dörren. Ja. Vilket antal innebär att det finns en utgång här någonstans. Mm. Ja, annars får man inte in eller ut en häst. Lyssna på dörren. Du kan inte höra någonting på andra sidan dörren. Nej, jag hopp.
prova då att öppna, naturligtvis. Ja, jag vill ett initiativ från allihop. Oh. Jag skulle precis säga, nu har jag tagit utrustat mig med battle axen. Ja. Det är förra äventyret. Initiativ. Ja. Då ska vi se, vänta lite. Vi står bara initiativ för en gångs skull. Jag har följt med Jonas. Ska du få se på när vi missar dem. Kanske blir tvärtom då. Det kanske blir jättedåligt för alla förutom Jonas. Ja. Ska vi se. Harald, 16. Fred, 19. Ja, känsla av att jag kommer att vara sist i den här. Jonas, 4 alltså. 17. Vad slår man? 4. Okej. Okay. Vad ska du gå? Han ledde. Ja, men, nej, men allting var så liksom högt och så var jag. Things back to normal. Situation normal. Då ska jag slå en sist. Nej, inte ja. Ni hör ett stridsrop. Och det var det sämsta stridsropen jag hört. Ja, det var det. I, de är här, skrek de. Ja, visst. Jag får gå härifrån. Back here, you lummox. Hej. Var den dörr där med? Det var en öppning där. Ah, det är... Hopp. Och dörren där Gorm står öppnas plötsligt. Jaha. Ska vi bara ta och... You bastard. You bastard. Hörde ju ingen. Nej. Det var tyst där inne. Kanske var tyst där, ja. Shhh, sa de. Ulvalia. Ninjo allihop. Va? Lareth the Master. Ah, end boss. Let's run away. And where am I? It at the right place, the wrong time. Master tricks us. Okej. Okay. Då ska vi se. Han, vad gör han? Han tycker jag. Han gör inte så jäkla. Det kanske han skulle kunna göra någonting utav detta då. Först och främst måste jag göra det här. Ursäkta mig bara. Nej. Han hade hur mycket? Okej. Okay.
Shoot straight, conserve ammo. Hilf! Ja. Okej. Okay. Då ska vi se. Tada. Kommer börja med att lägga en Searing Light som är en ray, och han måste göra en range touch attack, så att det är en magic attack alltså mot en target. Vi ser Gorm. Det vill säga Jonas faktiskt. Nej. What the fuck? Jag är så liten så jag syns inte bakom den där jävla vakten. Jag bara, så han går helt enkelt in dit och gör den, och då ska vi se vad han har i ranged attack då. Det är väl egentligen bara base attack plus mind bonus, va? Ja. Mind bonus när man gör range attack, touch attack. Inte dex bonus. Magic attack bonus. Magic attack magic bonus. Attack. Om konstruerat till microlight regler så blir det så. Ja, när man gör range touch attack så gör man magic attack bonus. Ja, precis. Magic attack ersätter alla de typer av skumma jävla attackerna. Range touch och allt sånt där. Då ska vi se. Vad fan blir det? Hans base attack bonus måste jag räkna ut. Skit! Smidig, är du inte förberedd? Nej, inte på det här! Slå en tärning och se ifall det spelar någon roll. Ja, jag kan börja med slå en tärning för att se om det spelar någon roll. Höftelott plus 20. Ja, det är en träff. Det är en träff. Då är det en D8 skada. 3 poäng! Aska nu två stycken heals. Ja, tre. Så, nu var han färdig. Nu kommer lite lättare här. För löjtnanten där säger, vad fan, du stiger ju framför mig. Men hon riskerar en free attack här från Gorm. Ja. Med arbalestet eller? Du får slänga arbalestet om du vill. Precis, och hugga med ett svärd i tåhöjd med minus 3. Ja, du kan ju slå en natural 20 tre gånger. Ja, kan ju det. Ja. Men då gör jag det. Nu är det sköld och svärd som gäller. Mm. Och en D20 då med minus 3. Mm. För jag är ju inte så stark längre. Nej, minus 2 är det ju bara. Jag har ju plus 1 i attack. Jag har ju babs nu. Jag rollar. Ja, rullar det. Kolla! Det går skit. Hoppla! Go fucker! Ah, ja, det var ingen natural one i alla fall. Nej, precis. Nej! Ja, just det.
Okej. Så, nu hoppar vi över till Fredde. Okej. Jag gissar på en sleep var fullkomligt meningslös på ledaren i alla fall, med tanke på att han kastar en level 3-spel. Ja, nu blir det sleep här borta då, ja. Ja. Jag ska göra så här också så att du ser. Sleep. Mm, du träffar allihop, va? Ja. Ja. Miss. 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 Und miss! Det uppskattar vi. Fortsätt så. Jag ska behöva tänka på dem i alla fall. Ja, den är konstigt igen. Den bara säcker ihop. Den där typen, han viftar lite med händerna och sen så säcker folk ihop runt omkring. Den lyckas bara döda honom. Han måste vara den farligaste här. Ja, precis, döda honom. Så. Jag stryker mina guard som ändå var sist, kan jag säga. 1917, Gorm. Oh, det är jag. Run away! Ja, de får ju friattack allihop. Ja, du får göra 3 stycken tumbles i så fall för att ja, komma undan. Jo, det blir det ju då. Nej, men du, jag vad heter det nu? Kryper ihop bakom skölden och så hugger jag mot han, den där konstiga killen som sprang fram och kastade sådana här ljusgrejer på mig. Ja, just det. Han. Ja. Jag har ju en D20 minus 2. Mm. Hoho! Ja, tyvärr så hur mycket du än tar i så är det tyvärr en miss. Nej! Fan! Och ändå så slog jag ju bra! Ja. Henne, du kan slå på ett 20, ja. Mm. Det är inte så... sådär, Basse. Nej. Den. Mm. Var har vi den? Där har vi den. Asensjotta, ja. Ja. Ta den! Eller... Mm. Hon får lite ont. Ah, så! Och kräk! Halvåk, faktiskt. Kommer du ofta hit? Okej. Okay. Helåk där det räknas. Sergeanten riskerar en attack opportunity från Gorm. Tack för den, mitt röv. Ja. 17. 17. Faktiskt en träff. Jo! Inte i alla fall. Ja. Han sprang på svärdet. Mm. Sen attackerar han Fredde. Nej! Jag har en sån. Han har en Morningstar. Träffar oss i 10? Nej! Nej! Det var inte ens mig. Nej! Men jag försökte, du kan inte skylla på annat. Jonas. Protect the mage. Yes, protect me. Så skönt den där. Ja. Fuck him, protect me. Fuck him, protect me. AC 19, ja det är träff. 8 prinna. Ja. En ny runda. Vad väl fan, säger han. Och sen så... Varsågod och försöka på en... En attack opportunity där går. Om du slår 20 alltså. Ja, jag måste ju slå 20. Det är ju konstigt det här. Nej. Och han attackerar... Mr. Halvork då, om det ska vara så jävla noga.
Nej. Kolla, du har en bredvid här. Han är lätt slagen. Han är liten och det är... Nej! Miss! Och plus 9 har han. Vilket kräk. Ajajajajaj. Äckligt. Samma som jag. Vi ska höra. Okej. Sen så har vi en löjtnant där som försöker hugga till Gorm också. Eller Gorm, säger jag. Harald. Den hade... De har retat upp också, förstås, ja. Fint väder vi har. Ah! Aj! Aj, aj, aj! Och, ja, det är en träff. Ja. Fan. Fem poäng skada. Sen är det Henrik. Hej, Gorm. Gorm, ja. Jag får väl hugga på den som jag åtminstone träffade. Det var ju så skönt. Ja. Nej. Nej, okej. Okay. Friskt vågat. Förlåt, jag missade Fredde. Ja. Ska vi se vad jag skiter på här. Jag tycker inte om den här sergeanten. Han är jobbig. Ser otrevlig ut. Touch attacks är också magic attack bonus då, eller? Ja. Jag funderar på om man ska köra en shocking grasp på sergeanten här. Kanske. Då är det... Where will you grasp him? Där jag når, med tanke på att jag är en meter honom också. Yeah. Around the bollocks. Bam! Oj! Ja, det var asen där, va? Först, eller? Ja, jag antar det. Ja, men... Nej, det var skadan. Ja, det var skadan! Träff och skada samtidigt. Ja, just det. Ett samma slag. Ska vi se, en D6 per level. Då blir det... 8 pinnar. Mm. Lite dålig. Ah, bränner! Säger han. Bränner det alls. Pikachu! Pikachu! Okej. Så, det är Basse. Harald, to the rescue! Hur mycket har sergeanten kvar? Jag ser inte riktigt hans... Så. Jaha. Ja, det kan väl vara... Kan väl vara rimligt då, ja. Jag slår han. Japp. Absolut. Som jag varit så frikostig med vad heter det? Kliven, så svingar du din yxa rakt över huvudet på Gorm. Jag står ju ändå och skyddar mig med min sköld över huvudet. Ja. Så varsågod och försöka träffa någon av de andra på andra sidan. Vi kan börja med sökna. Fortsätter på henne. Ja. Så kommer näst i tur om man sker en AC. Ja, det är faktiskt träff. Då 12 pinna. 12 pinna. Ja. Holy moly. Ja. Låste sig med en roll. Ja. Härligt. Där kommer den igång igen. Ska vi se. Sergeant ska vi stryka där, ja. Vi ska sätta ett kryss över honom så vi vet det. Så. Och lieutenant är sen, ja. Så det är bara dig vi väntar på. Funkar det där, Mattias? Ja, jag kom igen. Shield of Feta, våran kära halvåk. Ja. Plus 2 AC. Fick ju vara bra idé. Thank you. Ta ett steg åt sidan också där. Ja, det gör vi bra. Så jag är inte vägen för Anders ifall hen försöker se någonting. Mm.
Är du klar det? Då är det vi igen. Hur fan, sa han. Ja, men vaff! Du slår en D8, det är du medveten om, va? Ja, det är ju bra. Är nej, vad fan? Vad fan, varför sa du det för? Aha! Det spelar ingen roll. Men tack för det. Extra XP till Mattias. Oh yes. 250. Ja, 250. Ja. Best I can do is 350. Det är bara 350. Det var koncentrera sig på honom, men det hon hade bara så. AC 25 mot Harald. Det kan vara träff. Det kan vara träff. Ja. Nu slutar han bara hulken bara för det. Ja. Plus 7. 11 poäng skada. Hjälp. Färdig. Vad ska man göra nu då? Hjälp. Ja, jag vill säga det kan jag göra. Jag går väl hit och sätter en mage armor på Harald så får han ytterligare plus 4. Ja, okej. Okay. 3 poäng. Gorm. Ja, det är jag, va? Ja. Jag fortsätter min hjältemodiga insats med svärdet. Ja, det tycker du är rätt i. Nu hugger jag då på hon som är rakt fram och är skadad. Ja, absolut. Nej. Nej. Men jag viftar hjältemodigt. Ja, det gör du. Du. Distraherar henne något. Ja, precis. Vad fan är det där som är... Då blir väl svärd. Ja, det är en sköld som pratar. Harald. Ja, söker jag igen. Nej, du. Den gubben gick inte. Jonas. Istus, hjälten, fula halvaken. Det hjälpte! Ful. Va? Jag kanske ska bränna lite mana också. I am soon even more useless. Kan jag komma upp här och banka på The Mask? Okej. Det skulle jag kunna försöka med. Den är riktigt elak. Nej. Jo. Det här går så bra för oss. Jonas, du skulle kunna slå ihjäl de där fyra som sover. Vad kan jag göra sen? När jag har manatorsk. Ja. Sover väl ett tag till, eller? Ja, det är bara en minut, eller 3 minuter, så det är 7, hela tiden. Okej, han försöker med det här. Han sträcker ut sin hand mot Harald. Nej. Men han missar dig dock. Sluta tapsa. Jonas och Andros kan slå var sin... Knowledge plus mind. Skriver rätt också. Jesus, tog. Ja, bägge två känner igen att det här är alltså, han försökte lägga den omvända
en omvänd helningsspell av något slag. Kanske Cure Serious Wounds fast inflict. Ja, precis. Psst, låt den inte röra dig, då dör du. Vadå? Vadå? Är det mer att han vill försöka tafsa på det? Ja. Låt honom inte göra det. Ja, okej. Löjtnant igen, Harald. Mm. Rulla och dö. What the fuck? Fummel. Nej. Men ingen attack nästa runda. Okej. Nu däremot är det Fredde. Ja, vad ska jag göra? Sa du? Fireball. Fireball? Här, på Harald. Yeah. Har du ingen ranged attack? Jag kan ju kan frambara en flaming sphere, if you say. Men det, då får ni en deck save, men han är ju klädd i massa rustning, va? Vem? Eller? Mastered. Ja, ojo. Så jag kommer antagligen inte lyckas med någon, någonting som jag måste slå på för att träffa. Magic Missile har jag visst. Den träffar ju minst. Ja, det gör den. Ja, det gör den. Det är åtminstone en T4. Plus ett. Två stycken faktiskt. Ja. Ja, det blir det. Ja, vad fan. Vi kör det. Magic Missile! Woohoo! It takes the darkness. På mästaren eller på Master. Ska vi se, det blir två stycken missiler. Så det blir... Pew pew. Första två och andra två. Yay, fantastiskt. Fyra skada. Vad bra är. Jag irriterade honom lite smått. Ja, lite myggbett i nacken på honom. Ja. Gorm. Ja. Jag fortsätter. Mm. Hjältemodig insatsen på honom där. Ja. Tambo. Kups. Nej. Nej. Det blir bara, oh, nej men vad är det här? Jag tycker vi lyfter svärdet. Ja. Pet. Harald. Ja. Löjtnanten igen. Nej. Nej. Alltså 17. Miss. Jonas. Ja, jag bränner sista poängen här på att få upp Harald lite i hälsa. Mm. Average. Keep the tank alive. Ja. En runda till. Så tar jag ett steg hitåt. Ja. En runda till eller ska vi bryta? Kör. Ja. He's gonna make one more try. Nej! Han försöker samma en gång till där. Fugling. Gick inget vidare bra. Fuggubbe. Fuggubbe! Hon attackerar. Träffar AC 18, men det är inte träff på Harald nu. Nej, hon är ju fumlad ju. Ja, det är det som gjorde hon. Så den slår bort den tärningen i alla fall. Då är det färdigt. Ja, jag får väl... launcha en till Magic Missile på... Master där borta. Mm. Ska jag få till. Ah. Lite bättre. Fyra och fyra, åtta den gången. Ja. Det är bra. Sen backar jag lite. Hejdå, don't mind me. Sen är det nästa supermana. Gorm. Jag går, au. Nej. Hej. Harald. Den vettlöse och kalte.
Harald trött på det här, droppa nog Battle Axe och doffa han sin Great Club. Okej. Okay. Han har mindre AC nu ändå, men så försöker han dra till The Master. Okej. Okay. Nej. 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 Och jag tror vi har en Coup de Grâce här borta. Coup de Grâce där, ja. Ja. Och går dit. Yes. Jag får ingen kliv på den. Nej, nej. Får du inte. Han, Master är också trött. Han tar upp sin stav och swingar. Men det är väl fortfarande miss, va? Hur mycket AC har du här, Harald? Han droppar ut sin sköld. Plus 20 har jag, så att det aha. Är det verkligen, hur mycket har du i grund? AC? 18. Det var plus 2 från Jonas, plus 4 från mig. Så ja, 24 så, borde du ha. Ja, fast sen har jag droppat Tower Shielden, så det är jaha. Minus 4, så det blir 20. Aha. Men å. Säkert. Okej, men så mycket poäng. Elva poäng skada. Mm. Vad gör du? Jag slår dig, säger han. Hon träffar AC 11, så det är meningslöst. Nu när hon har hämtat sig. Och därmed så är det då Fredde. Okej. Vi sparar mina sista mana, så det fem armborstet väl antar jag skjuter på löjtnanten. Det är det bästa jag kan göra just nu. Ja, minus 4 i så fall. Eftersom... Går med framför. Ja, det här kommer ju säkerligen träffa. Don't mind me. Nej. Don't mind me. ja. Gorm. Du då, käring? Nej. Den går om den irriterande. Ja, precis. Jag står och viftar. Ta och tambla bort istället då. Harald! Ja, jag ska göra det nästa runda sen. Ja, jag ska bara kolla upp en grej. Great Club. Jag har skrivit fel där. Ja, en D. Va? D8. Ja, nu är jag med. Det är inte D12, D8. Ah, ja. Det spelar ingen roll, för jag träffade inte förra gången. Nu ska vi se. Jag söker på han igen. Great Clubben. Mm. AC22. Miss. Ah. Du ser att det är ett litet distinkt skimmer runt omkring honom. Mm. Fusk kallas det. Ja. Shenanigans! Och sen så har vi en Coup de Grâce här borta. Ja. Ta den där. Ta den. Okej. Ska du dö ha... Åh! Oh! Dock. Så är det ju tyvärr så att det är en jävligt bra träff. Så det är en max damage, vilket är 12. Man som är helt fel. Ja. Lieutenant. Harald också. AC25. Ja, det är träff. Nej, vad fan. Jo. Nej, jo. Det hade spelat någon roll om jag hade haft den andra nu. Det är de här två sista då. Och så, ja. Jag får hoppas på ett uselt slag. 6 poäng skada. Nu är det svettigt. Oj, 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 oj.
den här The Master ser inte vidare mycket berörd ut utav det som händer runt omkring. Han skrattar glatt. Mr. Jonas. Glömde jag förra gången. Det var inte du riktigt än. Men nej, jag hade satt ett kryss fel här. Så. Du däremot är det Fredde. Okej, jag försöker väl skjuta löjtnanten igen då. Ja. Nej. Gorm. Jag misstänker nu börjar det bli svettigt här. Harald börjar se dålig ut, så att jag tänkte det bara, tänker jag så här, och sen så gör jag en tumble rakt bakåt. Förhoppningsvis. Oh, jättebra. Och då jag försöker få med mig då min armborst naturligtvis, så 1 2 3 4 5 6. Fight well, friends. Vi syns hemma. Frågetecken, får jag skjuta det? Ja, det får du. Då gör jag det. Vänta, en tumble säger kanske. Nej, det är det inte. Nej, du skjuter. Jag skjuter på löjtnanten där. Löjtnanten, ja. Nej. Nej. Var det inte? Nej. Eller var nej. Tumblen från mig. Tumblen innan det. Ja. Alltså 16. Nej, det var tyvärr inte en träff. Så, Harald. Löjtnanten. Går vi på stället igen. AC 29. Det är träff. Det är du skjuter med natural 20, så det är max skada. Ja, det är och det gjorde du också. 20, så. Ja. Så jag låser så dör. Ach, mein Leben. Ach, mein Üsterbe. Liv. Så 20 igen. Nej. Förstås. Nej. Hälftet. Det var en två där. Ja. Började med två. Behöver du en ny löjtnant? Fråga. High game. Absolut, säger han. Om du dödar de andra, nu på studs. Ja, kan vi göra. Du kan inte hela mig lite först. Nej, säger han. Får du klara dig själv. Ja, ja. Så, ny runda. Det är han. Jag då? Ja, du får också göra någonting. Gå upp och göra. Jag har gäll nästa här. Jag har ryggen mot striden där. De klarar sig heller. Harald klarar sig säkert bra. Du. Ja. Jag har säkert bra det här. Jag lät han allt jag kan. Ja, så. Ja, han står där och tittar på dig. Ja, jag tittar på ditåt. Okej, bra. Utan den är död, så bort med honom. Fredde? De verkar ha stannat upp och liksom sänkt garden där borta. Medic missar! Kill him! Just det. Det var för märkligt att vi sa lite faran lite. Puff, puff. Nej, jag håller min action för att se vad som händer. Okej. Gorm. Vad fan? Tänker jag. Ja. Jag gör dem. Jag skjuter ju på handorden naturligtvis. Ja. Det måste. Ja, ja. Är det minus 4 nu då eller? Ja. Nej, du har honom framför dig. De är fortfarande på något sätt engaged. 19 bara. 19? Okej. Okay. Mm. Nej, det är tyvärr en miss. Henrik, Harald? decisions. Vi låter en D6 avgöra om Harald är lojal eller vill leva. Han vill leva. Okej. Okay. Tror jag dum för bluffa också. Juhu! Gör ett halvhjärtat.
fumlar! Det var ju det bästa. Han slår en D20 igen. Bästa vore om jag slår igen mig själv nu. Ja, hur fan vad roligt det var. Oh, det var nära. Men du svingar klubban och den liksom slinter ju händerna på dig precis när du ska svinga den över Jonas och så här ramlar med bakom dig. Så här, dunk! Du, Jonas, du hör en smäll bakom dig. Sveper runt och ser Harald stå där med ett förvånat uttryck och titta på sina tomma händer. Ja, trevligt. Han försökte hjälpa mig här borta. Vad gör du, Jonas? Jag tar sista Coupe de Grand där. Okej. Okay. Ja. Och sen så... Så? Vad gör du? Säger han, the master. Förresten, Fredde, vill du göra någonting? Du hade din action hold. Så typiskt. Nej, jag tar väl ett skott mot han nu när det är fri i alla fall. Ja, ja, visst. Så... Absolut. Som är så. Nej. Lite halvhjärtat sådär. Ja. Jag vet inte riktigt vad som pågår, men ja, ja. Yes. Oj, han sprider ut sig också. Så, han går dit. Ställer sig där och tittar på Harald. Då är det Fredde. Vad är det som händer? Ja, du ser inte så mycket av vad som händer just. Jag vågar inte komma fram, så jag ställer mig här borta. Mm. Avvakt. Ja. Avvakt. Jag ser dem inte längre så. Gorm. Jag såg ju bara Harald gå ifrån. Honom där. Jag tänkte, vad fan nu? Vad gör de för någonting? Så jag misstänker ju att han är the master egentligen på iväg och ska slå ihjäl Harald. Ja. Så jag går fram dit. Tittar runt hörnet. Tittar runt hörnet med armalästet och ser jag monstern så skjuter han ju det. Ja, ja, det kan du göra. Jag skjuter. 23. Det är träff! Tre. Tre poäng i alla fall. Tunk. Men jag slut på dem då! Så jag ska plocka upp min klubba. Ja, du ägnar rundan åt att göra det. Jonas? Ja. Kasta sig schanten på han. Kasta sig schanten. Jag kommer bara träffa på Natural 20, så att... det var trevligt att råkas, men... Fredri! Ja, visst! Yes. Du gjorde en full move därifrån, helt enkelt. Ja. Mm. Ja. Han manar på, Basse. Det är vad han gör. Vad gör ni andra? Jag ser ju de andra springa ifrån mig. Mm. Och sen nu såg jag att han skrek på Harald att allt möjligt elände där. Så jag tänkte, för fan, tänker jag. Så jag skickar väl det sista jag gör, jag skickar en arbalest mot honom. Inte du skickar arbalesten mot honom. Arr, slänger på honom. Jag skjuter på honom och springer ifrån. Okej. Okay. Ja. Jag rollar. Nej! Jag kastar arbalesten på honom.
etta, det är lite fummel. Ja, slå en T20. Ja, hola. Ja. Nej, inte så hål. Men du gör mer eller mindre det du säger. Du kastar arbarestet. Ja, okej, okay, tack för den. Nej, men den... det trasslar ihop sig för dig. Du får inte iväg något skott. Och så, satan, så strängen går av. Pilens skäktan sätter sig helt enkelt på tvären och fastnar och bara eländigt. Då springer jag. Ja. Här går vi nu? Är striden slut, eller? Ja, vad fan den jävla har han? Han har ju vänt sig emot oss, det aset. Va? Ja, okej. Okay, då gjorde han det, ja. Jag kommer anfodd. Händer det nu redan? Ja, attas, då är jag skyldig Jonas 5 silver. Ja. Ni lägger benen på ryggen helt enkelt. Ja, precis så. Paul Soyberg. Ja. Bara för att upplysa er då. När ni kommer ner hit. Så går det alltså en väg ut. Det ser ni rätt tydligt att ni borde kunna ta ut det hållet här. Dagsljus. Ja, precis. Det drar därifrån också. Så ni lägger ni benen på ryggen och kutar ut där så 300-400 meter senare så kommer ni ut. Så ni gör. Efter mycket om och men. Det går sakta uppåt och sen så till slut så kommer ni ut i ett skogsparti. That was a twist! Okej. Okay. Vad gör Harald nu då? Jag har alla klubban i hand så går han upp och söker slå ihjäl. Sista ansträngning. Hoppas på ett ordentligt bra slag. Jag tror inte det hjälper faktiskt. Nej, han behöver nog två. Men skitsamma, här kommer det. Nej, han är klar. Nej, du, han okej, okay. Du anfaller honom helt enkelt. Ja. Yes. Han suckar. Svingar och missar. Okej, okay, Harald. Jag kan pågå ett stort tag det här. Det är faktiskt en träff. 16 skada. Ja. Okej, okay. Det känns som att den här fighten, den är inte över. Då är vi ju inte så långt bort. Nej, det är den inte. Nu hör jag liksom kling, klang. Vad fan? Hade han inte? Hade. Vad i helvete? Was a cunning plan. Ja, jag springer väl tillbaka och kollar vad i helvete det är. Helvete! 7, 8, 9, 10. Ja, han missade. 11, dit kommer jag. Ja, då kommer du precis lagom för att se mig missa igen. Ska vi se. Ja. Ja. Fudge this. Ja. Den träffar. Det är en träff. Vad han än gör så har han ihjäl det nu, eller hur? Ja, han har väl mer än plus 3, va? Ja, det har han. Han gör minst 7 poäng skada. Ja, då är det minus 4. Nu kan vi göra det bara för skådskull. Han gör max skada, 12. Yay, har det på minus 9. Ja, du är dock inte död än, men du är jävligt illa där han. Ja. Se gå, när han kommer fram. Ja, han stiger över dig. Oj. Också fler. Now what? Jaha. Jag fick inte göra något. Nej, okej. Okay. nej, men han, du får göra någonting innan han går fram till dig. Ja, det är ju bara att skjuta och springa. Ja, skjuta och spring. Jag skjuter bara. Ja. Ja, det är träff. 7. Ja. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ah! Jag har fått fråga bara för att stabilisera den gode Harald.
skulle krävas? First aid eller behöver man magi eller? Stabilisera ju bara first aid, tror jag. Ja. Det är så här också att han han förlorar en HP per runda. Oops. Så den påföljande rundan så förlorar han ett HP. Han har en 10% chans däremot att stabilisera den rundan. Så den kan du slå, Basse. Rulla en D10. Och om det blir ett då, säger ja. Nej. Nej. Då når du minus 10, då är du obenhörligen tåtgevaden. Nej. More loot for us. Ni förlorade en massa loot. Ja. Däremot är han jävligt ensam kvar här, skulle jag vilja säga. Mm. Men jag tror vi stannar där för ikväll. Ja, det, det hände inget särskilt just nu ändå. Så. Nej. Mm. Ja. Harald den hjältemodige. Harald den svekfulle och illaluktande. ja, tack för en underhållande vändning. Ja. Mm. 3,50 XP. ja. Jag ska räkna ut vad ni får i XP, men jag gör inte det nu, för jag måste dra ifrån och lägga till och till allt möjligt. Jag fick ju bonus XP. Ja, 2,50. 2,50? 3,50? Ja, ja, det har jag skrivit upp. 2,50. Oh, vad heter han nu? Backup karaktär. Backup-kukte. Det har all den inte fullt så illaluktande och svekfulle. Men nej, ganska han så mycket. Han är en gnome, han heter Lucifer Lurifix. Lucifer Lurifix. Det är ju ingen fight i den här gruppen. Nej, varför det? Vad är för skullen? Det låter som att Jonas kommer att vara tank efter killer här redan efter. Ja, men det gick ju lysande det här. Men nu måste vi gå och lägga oss. Ja. I alla fall måste jag göra det. Tack så mycket för ikväll. Ja, tack själv. Ja. Ja, hej med. Hej. Hej.